Titta! Bambi! Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomil och välkomna till Medieval Engineers. Och ännu ett avsnitt. Och det har hänt lite uppdateringar sen jag spelade in någonting sist. Jag tror det kommer 3 stycken uppdateringar faktiskt. Så jag spelade in något avsnitt utav det här senast. Och vad dum man är. Och nu har de gjort en uppdatering också så att pesserna, innan kunde de ju bara hämta sten. Men nu kan de även hugga sten åt den. Kan de göra. Men tydligen så verkar han som hugger verkar ju ha ihjäl de pesserna som hämtar stenen. Whoops. Det är ju... Jag har sagt AI är vi inte det bästa för det här fortfarande. Men varför springer jag framför han för hela tiden? De tar ju död på varandra. Ja. Men det var i alla fall jag bara tänkte visa lite fort att man kan få de här och hugga nu också de här pesserna. Och sen har de även gjort en AI eller en hjort också som man kan släppa ut i det fria. Jag vet inte riktigt. Det är väl meningen man kanske ska ha det sen till Survivor Games så man kan jaga dem och få mat eller någonting kan jag tänka mig. Och sen det här då är de här miner. Pesserna de som hugger sten. Men nu hade jag visst inte på en sån utan hade på en vanlig. Ska se om vi inte kan ta död på handen där. Sådär. Sätter vi ner en miner här igen så kommer han springa runt och hugga sten. Kommer man göra. Men var inte bara det jag skulle visa. Vi ska även börja och bygga lite idag tänkte jag. Vi ska bygga ett torn. I det senaste avsnittet blev det ju inte sådär jättemycket byggandes faktiskt. Men jag tänkte vi skulle ta och bygga ett torn här. Som sagt, det kommer massa nya block också har det gjort. Nu ska man även kunna bygga stora runda torn ska man kunna göra. Men det har jag tänkt att hålla mig lite ifrån nu i alla fall. Utan vi ska bygga ett vanligt fyrkantigt torn så jag hade tänkt och ha här bara ett modell större än vad jag har byggt innan. Ska vi se, vi tar de blocken och börjar med. Sen tänkte jag vi skulle ha lite ingångar här. Det kommer vara rätt mycket ingångar för som sagt. Ja, där kan vi ta bort. Här så tänkte jag skulle ha en mur. Sen så tänkte jag skulle ha det här tornet mitt på muren då. Vi ser kan vi få dig och bli åt rätt håll jag vill ha. Så där vill jag ha en gång ja. Sen om vi roterar här igen. Det är ett tag sedan sagt spelade här så kontrollerna sitter väl inte riktigt fortfarande. Okej. Där ja. Som sagt det kommer vara lite så i början nu. Sen har vi de här väggarna vi kan ha 2 på. Lät det så jag satte ner 2 sådana väggar. Det gjorde jag inte. Och sätter de stora väggarna där och sen kan vi sätta en vanlig vägg så. Sen tänkte jag att vi skulle ta och göra en trappa upp också. Och här inne ska vi ha vanligt trägolv och som trappor kan vi köra. Vi kan ta de spiraltrapporna kan vi göra. Kan vi ta och... Ja, vi kan nog ta och sätta en där, så vi sätter den lite mitt i. Tror jag. Nej, det gör vi inte. Titt, nu blev det sådär igen. Det är fortfarande så tydligen att när man ska ta bort saker så får man väl tänka på vart man håller musen. Jag ville ändra spiraltrappen, men nu har ni hörnet där. Så tar vi och lägger ut ett golv på det här också. Så jag tänkte det här tornet skulle vara en modell större än de tornet som vi redan har byggt. Det kommer väl vara ett lite större utkikstorn i det här slottet då. Ska vi se om vi inte kan ta och göra våning nummer 2 här nu då. Aha, det blir sånt ljud tydligen när man sätter ner en sån vägg som är 2 block bred. Så blir det visst ett dubbelljud tydligen, utan han sätter ju ner 2 block. Gör han ju. Det är därför det blir det dubbelljudet, antar jag. Ska vi se, har vi en trappa till? Jag kan sätta den trappan i det hörnet. Så att vi får lite variation. Sen i det här utrymmet vi är nu tror jag vi ska ha lite mer takhöjd. Så vi sätter en trappa till där direkt. Ska vi se hur ser det ut här nu? Ja, det är inte så farligt än i alla fall, så vi kan nog bygga lite högre. Aj! Som sagt, i och med att det kommer runda, så man kan bygga stora runda torn, så tänkte jag faktiskt prova och bygga ett sånt här, men i och med att allting annat är fyrkantigt här så såg det lite lustigt ut faktiskt. Annars hade jag nog tänkt och bygga det. Men anledningen till varför vi vill ha ett stort torn här också är att jag tänkte man kunde använda det som barack. För soldaterna som är i det här slottet då. Så jag tänkte det skulle vara massa sängar här inne bland annat. Kan jag ta och sätta sådana fönster här igen. Oj. Ska vi se, nu gick... råkade trycka på fel knapp. Råkade visst gå ur spelet. Så, nu är vi igång igen. Som sagt, måste kolla igen. Nu börjar det bli lite tryck där nere. Nu kan vi nog inte bygga sådär jättemånga våningar till tyvärr. Är jag rädd för... Men vi kör en dubbel till här och chansar att det kommer att gå. Så det här, det kommer inte bli högre än så här, så högt som det är nu tornet, för annars kommer det rasa ifall vi fortsätter. Så. Sen ska vi ha ett trägolv också, sen så är vi klara. Ska vi bara möblera och lite sånt där i tornet. Oj, vart hamnade den? Där hamnar den. Som sagt, det här med att riva i det här spelet är inte det lättaste. Så, och sen ska vi ha en nummer 4. Sen ska vi ha 2an. Så. Som sagt, när det gäller Medieval Engineers så hoppas faktiskt att multiplayer kommer komma snart. Det är någonting som jag går och längtar lite efter. Som sagt, det är ju ett spel också där som det kommer väldigt mycket uppdateringar till. Det tycker jag är roligt. Annars när det gäller early access-spel som det här är då, så finns det en risk ibland att uppdateringarna avtar, men det har ni inte gjort det här i alla fall som tur som är. Så det kommer ju fortfarande mängder med uppdateringar. Och så som det ser ut så lär det väl dröja ett tag till innan spelet är helt färdigt utvecklat. Men det ser inte helt pjåkigt ut tycker jag. Gå ner här och sen gå ner på vanlig nivå, ska vi se hur det ser ut här inne. Det är lite svårt att ta sig upp. Varför går det inte att ta sig upp för? Och nu gick det. Så på den här våningen tänkte jag vi skulle ha lite sängar. Har vi sängar? Där har vi sängar. Sätter på den här sidan också. Det är lite svårt att se om man är i väggen eller inte när man sätter ut dem. Gör inte sådär jättemycket för de inte är i linje med varandra faktiskt. Så där, sen kan vi ta och sätta dit lite förvaringsutrymmen. Lite lådor och sånt. Nu ska vi se om vi inte har några facklor också vi kan ta och sätta dit på väggarna. Hur roterar man det nu igen? Ja, vi struntade där så länge. Sen på övervåningen här är en trappa upp till. Så tänkte jag att det skulle kunna vara som matplats, eller vad ska jag säga. Det kan vara lite matbord och stolar och sånt här. Hade jag tänkt mig. Så vi kan ta och sätta ett. Sätta upp ett par bord här och sen ställa ner lite stolar. Svårt att se för stolarna är åt rätt håll, men det var de inte. Jäklar vad det var svårt. Men nu är han ju upp och ner. Nu tror jag det är åt rätt håll. Nej. Jag måste faktiskt ge mig ut och titta vilket håll stolen är åt. Eller vi kan göra så förresten, ja. Nej, men tittan är ju upp och ner. Det kan vi inte ha åt. Nu är han åt rätt håll. เอาไหมSom sagt, det är lite problem nu i början när man inte har spelat på länge och hitta alla kontroller. Sådär. Nu ska vi göra likadant på det här hålet. Så, nu ser ni hur det ser ut. Nu ska vi ha sagt lite... Något sånt kan vi ställa här också. Sen kan vi ta och ställa dit lite lådor här också. Och du hamnar mitt i väggen här, ska du inte vara. Jag tror faktiskt vi sätter upp ett staket här också. Där. Sen kan vi ha en på den här sidan också. Så. Så där, då var den våningen också klar. Oj, det är mycket fel knappar nu i början. Ska vi se här uppe sen. Kan vi också ta och sätta dit lite sånt staket då. Så. Sen kan vi även ta och ställa dit lite tunnor. Ska vi se om vi inte har några sådana här stora eldar också vi kan ta och ställa dit. Så det är lite lyse här också. Oj. Så där, nu fick vi flymode on. Så där har vi byggt ett stort torn har vi gjort. Kan se här lite också vad det är för andra nya block. Det är ju de här är ju nya som sagt, det är ju man ska bygga en stor ett stort runt torn. Och här har man ju även basen till de här då tornen. Just det, sen går det bygga diagonala väggar nu också. Gör det. Men jag tror faktiskt vi tar och avrundar detta avsnitt där faktiskt. Här blir ju lite sånt avsnitt man försöker komma igång igen efter så när man haft sånt uppehåll så pass länge. Så det är rätt så skönt att bara bygga något sånt där lite lätt faktiskt. Men som sagt, vi tar och avslutar avsnittet där och det går ju framåt med vår lilla stad i alla fall. Gör det ju, det börjar ju bli lite hus och sånt. Och det är ju roligt i alla fall, tycker jag. Men som sagt, vi tar och avslutar. Nu är det väl fjärde gången jag säger det. Så som sagt, gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mig i Jumbomail. Och så hoppas jag att vi syns igen nästa gång. Hej då.